Hey, i Välkomna till hela där jag, Benny Hag är nyfiken på fyllan och dess konsekvenser. Och som alltid en intressant gäst, välkommen Marie-Louise Honka. Tack Benny. Alltså, jag är ju lite så här lurig på det här med dialekt. Alltså, kommer du från Skåne eller är det Blekinge? Nej, du, jag kommer från Dalarna, ja. Ja, jag. Jag försökte skoja till det där. <laughs> det du. går inte med en dalkulla. Alltså, gör det inte nej. det? Nej, det, det är faktiskt väldigt seriöst och allvarligt. Jaha. Ja. Det, I Stockholm är det inte så allvarligt med mm. dialekt sådär. Det, men det är det i Dalarna? Ja, allvarligt och allvarligt, men vi, mm. vi är som, jag, tror att, jag tror att vi är verkligen vi, vi har en sån här lite genuin känsla för att det är ett vi och vi är ja. ett dalfolk och att det är något ja. särskilt med det. Och det går en gräns mot Värmland där va? Och värmlänningarna ja, tycker Hälsing... man, de är lite löjliga. Nej. Ja, alltså vi har, jag tror att jag i alla fall, jag får prata för mig själv, mm. jag känner mig mer hemma med Helsingefolk och folk än vad ja. jag gör med värmlänningar. Ja, vad, vad... Ja, eller västmanlänningar. Hur kommer det sig? Jag va? inte vet jag om det har med språk att göra eller om det har mm. med med Kinne och göra mm. alltså hur man hur man är sådär. Mm. Ja, första gången jag och min fru var i Värmland. Aha. Då hade vi aldrig varit där. Då, då, jag gjorde monolog av Jan Guillous bok Onskan. Och då mm. blev man inbjuden att spela på Raksta Museum. Mm -hmm. eh, och man fick ingen betalt men man fick ta med fru och dotter. Och då, dottern var nyfödd och sådär. Och så sa de första... När vi kom så här, ja, nu, nu ska inte jag härma dialekt så här, men, men att på värmländska då får man tänka att om, om vi ville följa med på ett kalas, det är ett 113-årskalas. Jaha, ja det blir jättetrevligt, det blir kakor och jättefint och trevligt. Och då hade vi hyrt bil och sådär, vi skulle åka till Värmland, ska vi ha så fint, vi ska mm. åka. och min fru, det är där, men, 130. 13 års kalas. Vad fasen, liksom, lägga av. Men vi, ja, men vi måste gå för att vi är gäster här. Mm. Och sen visade det sig att han fyllde 50, hon fyllde 50 och hunden 13. Okay. Så det var ett riktigt kalas. Va? <laughs> och sen dess så blev så här, oj, Värmland. Men vi gillar också jättemycket Dalarna. Ja. Vi, vi, vi var också så ja, nu har det gått två år sedan vi var i Dalarna. Nu måste vi åka och så blir det Tälberg, och så mm. åker man runt. Och mm. Hela Siljansbygden. Ja, ja är ju, det, är, det är ju lite Dalarna det. Men det är inte bara Dalarna. Nej, nej men i det är Cilians. fantastiskt, man kommer där från, och så åker man upp och så ska man till Tälberg. Man kommer från något visst håll och så bara det är så här hänförande när man tittar ut över Siljan. Ja, men då kom, kommer du inte från Fardehållet då? då. Så jo, att då? Du, du ja. får hela Siljan där uppe ja. på, ja, på, på nu tappar, Söderås. Heter ja. det. Ja. Och om jag nu började, skulle börja med någon fån i sådär dalmål. En dalmål? Ja. <laughs> skulle du tycka så här, sluta med det, la, nej. Och inte på larvare? larva det. det gör nej. inget. Det finns inga sådana nej, grejer. Nej, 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 nej. Jag tänker att jag kan skoja med min kompis som också mm. hamnar i och, och blir och härmar lite. Eller mm. ha, jag har melodier. Ja. Att eh, jag tänker att ja, men alltså. Vårat språk är så starkt så folk åker med i det. Ja, visst. ja. ja. ja men det är det så. Det finns <laughs> ju en, liksom en, en, en melodi. Ja, det gör det. Jag bodde här i Stockholm i några år, men mm. jag längtade hem och jag, jag, det var en som frågade mig varför flyttar du hem igen? Och då sa jag det att jag saknar mitt modersmål. Mm. Sättet vi pratar med varandra och, och hur vi pratar med varandra. Och, och det är lite skillnad. Mm. Stockholm har inte folk tid att stanna upp och bara säga hej, hej, hur är läget och mm. hur har du det idag då? Men det gör man idag? Jag tycker det, fortfarande faktiskt. Man kan sätta sig på en en parkbänk och så kommer någon och sätter så, så språkar vi. Jaha, mm. som man inte känner? Ja. Härligt. ja. Härligt. Mm, det är fint. Jag gillar ju läxan. Är det hockey nu? Ja, eller? för nu jag är det vet ju att du är lite nu. Ja, jag, jag gillar ju Leksand, att det här att de går upp nu är SHL och hela den där resan. Så att Leksand följer jag. Mm. Fast jag, ja, jag är inte så intresserad av hockey och sådär. Men läxan. det är något. Va? Det är något speciellt. Ja. De här vita tröjorna. Ja. Hela vita havet som det kallas. Jag, jag är ju ingen sportmänniska. Så. Alltså. Men jag håller på Leksand. Ja, ja. Ja. Men man gör det ändå. Jag en växte upp i en av byarna inte långt från läxan. Så mm. att det, liksom, det var mitt hemmalag. Mm. Och på den tiden när jag var, du vet jag är född 60, ja. blir 60 nästa år. Mm. Så på den tiden när jag åkte ifrån byn jag bodde och upp till Leksand då mm. åkte vi gamla vägar. Då var det ju en buss som kom och hämtade upp oss, alla mm. som skulle på match. Ja. Och sen så var det full rulle i bussen, på tal om att vi sitter och ska snacka om alkohol idag. Ja, ja. Du tänkte så. Så här, var, varför kommer han aldrig in på det, tänker du? Ska vi inte prata alkohol? Men, jo, ja. Men nu, bussen, det måste bussen vi ta. Och ja. Det var ju så här att det var de som fick stanna och spy på vägen upp. För att vägarna, var, alltså, vi blev ju åksjuk, för det var ju mm. ingen vanlig, vanlig rak väg där, utan nej. det var ju verkligen uppför och nerför och kurvigt. Och, det hade ja. ingenting med alkoholen nej. att göra? Att de, nej, alla var <laughs> nyktra. <laughs> ja, ja, på, ja. på vägen dit. Kurv. Ja, ja. ja. Okej, man satt inte och... Nej. Och man, det var nog några som satt och nubba längst bak. Mm, men mm. det gjorde inte jag. Det kanske var de som klarade sig. Precis, det har jag inte tänkt på. Nej, precis. Kanske det var mm. så. Ja. Nu tycker nog Stefan som sitter inne i <klipp> kontrollrummet som vi säger att liksom, ska de aldrig komma in på alkoholen? Så att vi måste väl <laughs> göra det. Vad ska vi säga om alkoholen? Alltså jag, om jag vill prata om alkohol och det mm. vill jag ju. Det är ju därför jag, jag har blivit och jag tycker det är jätteroligt att få komma hit och prata. Mm. Men jag, om jag ska prata om alkohol så vill jag prata om varför det ämnet är så laddat fortfarande mm. och att jag tycker att det är hyckleri runt pratet kring alkohol. Mm. Så, så egentligen det här det handlar om. Ja. Jag har inga pekpinnar, jag har ingen, tänker inte prata om en massa grundad fakta, för mm. även om jag kan så är det inte det jag vill. Nej, nej. Och jag vill inte skapa polariteter kring rätt eller fel eller så, men ja. jag skulle vilja att vi pratar öppet om alkohol och dess konsekvenser som du säger. Ja, gör och... gärna det, prata, vad, vad, <laughs> prata gärna öppet om det. Det, det är ja. den här podden till för. Ja. Vad, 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 är det så, vad är det för hyckleri du tänker? Vad... Ja, alltså, det, när vi pratar, vi kan börja så här då, mm. jag dricker ju inte alkohol. Jag valde bort alkohol för många år sedan. Inte på grund av att jag har haft ett problem med alkohol själv, men jag växte upp i ett sådant sammanhang där det var mycket alkohol och det hände mm. väldigt mycket tunga saker i, i samband med alkohol, både mm. våld och allt möjligt. Mm. Och jag såg en massa saker som jag som barn absolut inte skulle ha behövt se och uppleva mm. och blev också utsatt för situationer som inte var alls till för barn. Nej. Och det där har ju präglat mig och min syn på alkohol. Sen hade jag ju en period som tonåring. Ja, men går att, jag tycker ju mycket om bilder sådär. Sen ska ja. du inte lämna ut någon som du inte vill lämna ut. Men kan Nej. man säga att... Vad, vad hände? Vad, vad, var, hände? Var, vad var det som var... Det, alltså det, det var... Ja, vad var det som hände? Det var ju hemma i min familj där mm. jag bodde och växte upp med, med mamma och de män som fanns i hennes liv. Mm. Som som söp och slogs, helt enkelt. Mm. Och, och mamma som inte kunde värja sig i det och, och tog väldigt tokiga beslut kring, kring valen hon gjorde med män, om man säger så. Mm. Mm. Och inte kunde skydda mig heller. Mm. Utan hon var för upptagen och var fokuserad på det som hände med männen och henne. Mm. Mm. Vad hände med dig, då? Ja, jag fick väl... Dels fick jag ta hand om mig själv alldeles för mycket. Mm. Och jag fick hjälpa till att ta hand om det som hände i hemmet. Jag fick skydda mig själv och jag, jag fick eh, skydda mamma på ett sätt som jag inte skulle ha behövt göra som barn och som, mm. som på väg in i tonåren också. Uh, jag blev också, uh, hur ska man säga, utpekad, alltså skammen kring att alla, alla i en by vet ju vad som händer. Mm. <här> Att också vara det här barnet som, som var i den här familjen och känna av andra vuxnas normer mm. kring vilken familj vi var, det har också präglat mig. Att ingen klev i och hjälpt oss. Jag sprang och försökte få hjälp ibland. Och Så som det var då, så var det och, och är fortfarande, så var resonemanget... Eh, sköt dig själv och skit i andra. Mm. Så det, dit jag var och sprang och, och sökte hjälp så, så kom de kanske och så knackade de på och så nu får ni lugna ner er lite och så skickar mm. de in mig i det här igen. Mm. Och så fick jag bara, det var inget, hände ju inget, det var ju ingen skillnad utan jag bara hämtade det här och så sa de bara till och sen fortsatte det. Mm. Det kom aldrig någon polis eller? För det jo, låter ju som att det ligger då. på en det ganska hänt, alltså det, tung es, nivå. Jo, det var det och det var, det var, det var flera sådana tillfällen där där eh, polis var inblandad. Mm. Eh, mamma hamnade på sjukhus. Jag fick vara hos mormor och morfar. Men kom tillbaka igen till alltså, mm. samma sammanhang. Det var inte, man tog aldrig tag i det här på ett uh, riktigt sätt som jag skulle ha önskat. men Jag, jag tänker så här, du fick vara hos mormor och morfar. Tog inte han de hand om situationen? De tog situation. hand om mig just då. Aha. Men sen åkte jag hem, fick jag åka hem till mamma och det mm. liv som var där. Jag har ju gått i terapi Benny. Mm. <coughs> både i enskild och i, i gruppterapi och jag mm. har gjort anhörig behandling och jag har gått igenom vuxenbarn barnproblematiken mm. och jag är medberoende i alla de här bitarna. Mm. Och, och där har jag verkligen gjort en resa kring vad som borde ha gjorts och, mm. och hur, hur, hur det här har präglat mig. Vad skulle ha gjorts då? Vad? Hade jag fått välja mm. så hade man placerat mig hos mormor och morfar, mm. men det fixar jag själv sen. Mm -hmm. när, jag skulle, när jag var 13 år då flyttade jag hem till mormor och morfar mm. och, och lämnade mamma i hennes liv och där hon levde. Jag tog beslutet själv. Hur reagerade mamma då? Alltså jag vet egentligen inte det. Mm -hmm. utan det, alltså, ing, ing, det var aldrig någon uppgörelse riktigt mellan henne och mig utan situationen var ju att det var så galet hemma med mamma och med allt som pågick där. Och jag stod inte ut och jag började skolka och jag gjorde precis så jag blev rebellisk och mm. gjorde vad jag ville. Jag skiter mm. i det här och sen så drog jag. Mm. Sen blev det aldrig någon riktig uppgörelse mellan mig och mamma utan det blev mer en kamp med, med, med egentligen mormor och morfar om att jag tänker inte flytta hem till mamma igen. Och så blev det också. Jag flyttade aldrig hem mm. till mamma igen utan jag bodde kvar där och gick i högstadiet på en annan skola. Och där skrev jag in mig själv. Mm. Det var ingen som, ingen som gjorde något sånt. i mm. mamma i livet? Ja, mamma i mm. livet. Dricker hon? För, för? Nej, nej, ma, alltså. Mamma har, hon har druckit. Mm. Ja, och eh, eh, i perioder för mycket tycker jag. Men jag, jag kan inte säga att mamma hamnar i ett djupgående missbruk på något sätt. Utan mm. hon har alltså alltid kunnat. Eh, ska jag säga, haft någon nykter riktning ändå. Mm. Men eh, visst, hon skulle inte ha druckit. Då kanske hon har tagit mm. andra beslut. Om vad hon mm. gjorde. Men sen har ju det präglat henne psykiskt. Så att Hon har ju varit väldigt dålig psykiskt till och från i livet. Mm. Och där har jag också haft en roll där jag har klivit i och både sett till att hon hamnar i vård och så. Mm. Men... men det, alltså, våran, våran mamma, barn relation, mm. mor och dotterrelation, den, den tror jag tog faktiskt slut där vid 12–13 års ålder, okay. när, jag, när jag någonstans bestämde mig för att flytta hem till mormor och morfar. Mm. Sen har jag haft en lång period på ungefär 6-7 år där jag inte hade någon kontakt med mamma, men det har vi idag. Idag mm. mm. Och idag känns det som att vi har... idag kan jag säga att jag älskar mamma mm. på riktigt. Mm. Mm. Där finns det en, en, en genuin sån känsla för henne. Jag känner verkligen med henne. Mm. Jag, har, jag har förståelse för min mamma idag. Jag förstår mer utifrån hennes historia också hur det blev som det blev. Mm. Mm. Hur gammal är hon? Är du? Mamma är 77. Då var mm. hon... Om du är hon var 17. 50 och du? 17 är hon. Jag, jag blir 60. Mm. Mm. Fanns det missbruk eller... Mycket bruk hos mormor och morfar? Nej, nästan inget alls. Mm. Vad va tyckte de om att deras dotter hade den här, det här umgänget? Jag vet egentligen inte vad de tyckte. Jag kan inte säga, för det var inget som vi pratade om. Men jag vet att, att jag har förstått, jag har fått veta i efterhand mm. hur, hur de synen på och min mamma som tonåring så tyckte de att hon var jobbig och rebellisk och så vidare. Mm. Men, men jag vet att mormor var väldigt orolig och morfar tyckte att det var jobbigt att mm. det var som det var. Mm. Mormor var orolig för henne och hon var orolig för mig också. Mm. Mm. Och du vet ju Benny, 1960 när det föds, när, när någon blev gravid då. Mm. Då var ju, och med tattarkungen i grannbyns son. Ja, nu får du förklara. <laughs> uh, alltså med? Uh. Ja. Uh, min pappa uh. kommer från resande folket och det, uh. det kallar man ju för tattare vet du. Ja, ja. Mm. Mm. Så, och så går, går den här, vad ska vi säga, flickan och blir gravid med, mm. med den sonen mm. i grannbyn. Mm. Så är det en stor skam. Mm. Alltså. Mm. På den tiden så var det, så, så var i tattarna så långt nere på skalan det bara går. Mm. Och går man och blir gravid där mm. och inte gift och mm. så kommer hem till sina lite ängsliga föräldrar för både mm. mormor och morfar var lite ängsliga, lite sköra. Lite... Mm. Morfar var spelman och mormor hon var hemmafru och du vet. Och, och, och lite försynta. Så är det i min värld. Sen, sen vet jag att kanske morbror har en lite annan bild. Jag vet inte, men mm. jag, det var så jag uppfattar dem. Mm. Mm. Lite sköra, lite där ängsliga. Mm. Så, så, så var det ju svårt för mamma att gå hem, tänker jag, och berätta det här. Mm. Och jag vet att hon helst inte har velat bli gravid. Så, så fort hon blev gravid så blev det ju jag blev ju ett problem redan in i magen. Liksom. Mm. Nån som man ska hantera som ett problem. Mm. Och sen alla, alla bybefolkningen som ska veta att den här dottern i den där familjen har gått och blivit gravid med tattar Mm. Mm. Så, så kan jag föreställa mig all och mm. mammas skam och skuld vet jag för vi har pratat om det idag. Mm. Hennes känsla kring det. Mm. Mm. Så jag, jag, jag tänker normerna i samhället också som, som pekar ut mm. människor och talar om att de är dåliga, sämre än oss andra. Mm. Det vart ju djupt präglat i mamma, mm. det vet jag. Och det har också följt mig. Mm. Man ärver en social skam. Ja, en stigmatisering. Det mm. Den enda jag brottas med och gjort upp med. Mm. Hur, hur gjorde du då? Ja, det gjorde jag i terapi. Ja. Ja. Vad, det finns ju människor förhoppningsvis som lyssnar på det här och tittar mm. på det här som tänker att oj, det här känner jag igen. Ja. Eh, vad, alltså, var det någon speciell metod, var det något speciellt sätt som hjälpte dig? Eller ja. var, var, det, jag har ju provat alla möjliga terapier och mm. jag har provat både alternativa metoder och allt möjligt genom livet och mött en massa flumputtar som har varit terapeuter men som egentligen inte var terapeuter. Mm. Men jag har, jag har provat bra både KBT och psykodynamisk terapi. Mm. Men det som verkligen, verkligen hjälpte mig, det var gruppterapi och där jag fick eh, också jobba genom psykodrama. Mm. Att gestalta eh, situationer familjekonstellationerna, se mig själv som barn inne i hela det här systemet och mm. få både den visuella och kontakt med det jag ser och med det som var i mig mm. och sen få göra upp med det. Mm. Så den här stigmatiseringen, det, det gjorde jag ju upp, det ställde jag upp hela byn och mm. gjorde upp med hela samhället och normerna. Hur då liksom Gick du och knackade ur och talade om eller hur då? Nej, utan i gruppterapi så mm. lånar ju gruppmedlemmarna ut sig. Mm. Du vet, mm. vi ställer upp på varandra ja. och spelar rollerna. Mm. Så hela, hela gruppen som var med mm. i min terapi fick, mm. ju, fick ju vara, alltså vad heter det? Bibor. Ja, de ja. fick vara bibor. Ja. De fick, fick vara i de rollerna. Mm. Och sen så fick jag verkligen säga det jag behövde. Och jag blev ju fly förbannad så jag, de fick ju ta mittsar och sådana grejer för att jag behövde liksom klå dem helt mm. enkelt ge mig på dem mm. och få dem ut ur mitt liv. Mm. Och skammen ut ur min kropp. Mm. Det, var, det, det var verkligen något så här riktigt genombrott för mig att kliva ut ur stigmatiseringen. Hur gammal är du då ungefär? När jag gör det? Ja. ja, men det är ju inte så länge sedan. Jag har gjort den i flera omgångar. Mm. Uh, men uh, ja... Den sista gången, det var när, då var faktiskt Stefan med och filmade. Mm. När vi gjorde det tillsammans med en terapeut som tyvärr är död, död idag som heter Carlos Chan. Mm. Som håller på med något som heter Bionetic Bodywork Terapi. Mm. Mm. Och jag håller på med det själv idag. Ja, det mm. måste, ska vi berätta vad det är. Innan, innan vi är klara här idag. Men jag tycker jag är... Du, du, hur, hur gammal? Alltså, ja, men jag är ju alltså... Äh, och du är 59 nu. Ja, då kan jag ha varit 50 någonstans mm. där, 50, när jag verkligen gjorde upp med den sista gången. För jag är lite nyfiken så där okej okay, man gör det här mm. med människor i gruppen som ja. så säga spelar, symboliserar. Bilgård, symboliserar. Ja. Men sen går du ut i byn igen, eller har du lämnat den och aldrig åker tillbaka? Nej, eller? men jag har varit tillbaka till ja. byn. Och, och så träffar du de här människorna. Ja, men det är lugnt i mig. Och, ja. det, det, är... det, blir inte, det blir inte sådär att nu träffar den här som jag säger, Nissehult Hult brukar jag kalla alla människor. Nisse Hult för... som är barn till den där Kalle mm. som var dum. <laughs> ja. alltså Blev du liksom nu ska han få höra? Nej, eller? nej, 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 mm. nej, det handlar mer om att, att komma till, till ro med det som har varit, att vara freds med, en försoning med, med vem jag är mm. och med vad de faktiskt utsatte mig för. Mm. Blev du mobbad sådär i skolan och sådär? Ja, inte mobbad direkt i skolan. Att jag, att jag var, för att jag var ju också en fighter. Jag var mm. ju redan som liten, alltså jag brottas och jag var med mer pojkflicka och jag var som mm. duktig hemma, hjälpte mamma så mycket jag kunde. Och, och så. När jag, när jag var liten och sen blev jag rebellisk, så att jag har mm. som liksom aldrig varit någon tyst tapetblomma. Ingen har vågat ge sig på dig. Nej. Mamma berättade här, i en, mm. i, jag, jag spelade in lite intervjuer med henne nu, hon berättade mm. för mig att när jag var sådär fyra, fem och jag kommer ihåg tillfället men inte direkt, mm. hon har berättat tidigare också, hur jag sprang in för det var en pojk som hette Pekka Kalliokoljo, <laughs> som var slog mig hela tiden. <laughs> Vad hette han sa du? Jukkapekka Kalliokoljo. <laughs> visst är det härligt? Ja, visst. Ja, och det var ju mycket fin barn där som mm. hade kommit med som alltså, arbetskraftinvandring med sina föräldrar och sådär. Och han slår mig och, och han var kortare, än, lite mindre än mig. Och mamma har mm. berättat, man får inte slå dem som är mindre. Mm. Men så sprang jag in alla trappor upp och mamma, mamma, är, är Jocka, pekka är han större eller mindre än mig? Ja, men han är större än dig. Mm. Och så hör hon hur det bara brakar till och springer ut mm. och tittar vad är det är som händer och gör rusa på honom och klipper mm. till honom helt enkelt. Sen var det slut med hans. Han plågade mig inget mer. Mm. Och så, så var jag lite till kynne. Mm. Så, så jag var inte mobbad så, men jag var utpekad. Hur ska jag säga? Vissa barn fick inte vara med mig. Mm. Jag kommer ihåg när jag var nio, tio. Vi flyttade jag runt ganska mycket, också. det var svårt mm. för mig att, att få ordentliga relationer. Mm. Men, men då bodde vi i alla fall i... i ett. Ett samhälle, Vi flyttar runt i samma samhälle, men skolan var samma. Mm. Och där, där upplevde jag hur några barn inte fick vara med mig för att jag var det där barnet. Mm. Mm. Och det satte sig mm. riktigt djupt. Och jag hörde hur en, hur en kassörska i affären snackade skit om min mamma. Mm. Kalla henne ja, fula ord. Mm. Mm. Det sattes också, för det var ju som att smeta det på mig. Mm. Mm. Ja. Sånt, sånt präglar en. Ja. Mm. Jag, jag tänker bara så här, lite konstig logik kanske. Om du var utåtagerande och kunde slå tillbaka så att säga. Att det ändå smetades fast på dig. Det, Förstår du? Jag menar om du... Oj, förlåt. Man blir en tapetblomma och så hör man det där. Då tänker jag att då hör det ihop. Men om man slår tillbaka och ändå... Jag, för, jag, jag märker att jag är oklar nu för du ser frågande ut. Mm. Förstår du? Jag menar, alltså om, om du är en som slår tillbaka mm. eh, men ändå fastnar de här orden. Ja. Hur, hur, har du någon tanke kring det? Jag slår tillbaka... Alltså... Du slår... Det slog tillbaka på det sättet. Då var jag så 9–10 när de mm. inte fick leka med mig. Jag gick ju inte hem till de föräldrarna och sa ni är dumma emot mig. Nej, nej, nej. Så funkar det inte när man är 9–10 år. Nej, nej. Men jag, jag kunde slå tillbaka mot barn som sa något mm. eller säga nej till mm. dem. Eller, mm. eller, och så kunde jag skarva lite med sanningen. Mm. Att, för skön, till exempel. Kommer jag ihåg på fars jag växte ju aldrig upp med min pappa. Han fanns han fick ju inte, dö. han försvann ju direkt. Mm. Så jag hade ju, mamma hade olika män så det var lite olika pappor och på fars så hittade jag på att det fanns en pappa i, i Tjeckoslovakien som hette Dittan och Dattan och vi gjorde ett fars mm. Det fanns ju ingen sån pappa, men det var för att jag ville också vara med. Mm. Mm. Men när jag blev tonåring sen mm. så spelade det ingen roll om det var vuxna eller vilka det var så. så, så kunde jag bli väldigt upprorisk. Mm. Mm. I högstadiet så hade lärarna jobbigt med mig. Mm. Jag, jag ifrågasatte deras auktoritet. Mm. Lita inte på auktoriteter. Det var någon lärare där, Björn Askelund. Hej Björn, mm. om du lever och hör så vill jag bara säga tack för att du fanns och du är med Yngve Hagman. Ni två såg mig mm. på Bjursås högskola där jag gick då, eller på högstadiet där. Mm. Jag vill bara tacka dem liksom, för de, de kunde de kunde prata med mig. Mm. De andra lärarna kunde inte prata med mig. De bara försökte fostra mig. Vad gjorde du då? Då, när de Nej, då sa jag väl fuck you och så gjorde jag väl vad jag ville och stack därifrån och åkte mm. iväg i gång gammal raggarbil med killar mm. och skedde i skolan. Blev du... Alltså, som du berättat att eh, din mamma, det var massa män mm. där. Blev du likadan sen? Alltså, ingen man, har, ingen man har höjt handen till mig. Jag blev väl som såg till att männen inte gjorde det. Mm. Jag kunde slåss själv. Jag blev en liten fighter. Mm. Om du sa att du jag någon raggarbil. Ja. Ja. ja, jo, alltså jag. Det är klart att jag hade en massa killar mm. ja, och var väldigt vårdslös med mig själv en period där i tonåren. Men sen hittade jag min kille och det blev ett vi i det. Mm. Och ganska stark i mina principer om saker och ting. Mm. Ja. Så, men jag har också utsatt mig för fara tillsammans med män. Men, mm. men det har ju varit. Det vi kallar för den här makten eller mm. eh, jag gör vad jag vill, ingen man kan styra och ställa med mig. Mm. Det har inte varit så lätt för män att leva ihop med mig. Mm. De, har, mm. de har fått kämpa med, med att visa att de också kan ta sin plats. och Mm. Och sen slutade grundskolan och så där? Och... Och sen drog jag utomlands och levde rövare i några år. Mm. Lyftade, lyftade runt och levde loppan mm. och utsatt med för jättestor fara. Och då fanns det alkohol eh, inblandat. Jag drack och, och kunde egentligen inte hantera alkohol. Mm. Jag blev sjuk av dricka liksom. Jag hann aldrig bli, jag kanske var jag kanske var riktigt full sådär när jag var i sådär 14 15, 16 års ålder. men sen han jag aldrig bli full förrän jag fick migrän och spydde. Och behövde gå hem, liksom. mm. jag kunde inte, det gick inte. Kroppen sa nej. Mm. Sen blev jag, fick jag ju prova lite Mariana och lite hash och prova att röka på. Mm. Det funkar inte. Mm. Jag blev att känna mig helt jättesjuk mm. och bortom kontroll, mm. vilket jag inte gillade. Mm. Då sen så provade jag lite kokain, funkar mm. inte heller, trodde jag skulle dö och blev fick jättenojor och, och hjärnan kände som den höll på att gå sönder. Mm. Så då la jag ner det också och då var det liksom min karriär. Det var, det var din drogkarriär. Ja, och den och det tog, blev När något. tog den slut? Ja, gud, var jag där 20 kan man väl säga. Mm. Sen, sen drack jag väl lite vin och no, mm. någon öl. Så där. Sen träffade jag ju barnens pappa där när jag var 20 han var 21 mm. Och vi båda bestämde oss för att uh, nu ska vi, vi ville något helt annat med livet. Mm. Han ville ju ta jägarexamen och jag ville ta, hem till Dalarna och jag hade ju runt lite, inte, mm. inte utbilda mig och, och längt efter lugn och ro i livet och mötte mannen som, som kändes Vet, vi var så unga, jag säger mm. man, vi, det var en kille. Vi var mm. unga och vi var båda ganska vilsna. Mm. Men hitta varandra, han var mm. också ett vuxet barn. Mm. Mm. Så, så i, när vi möttes då blev det som stopp på allting. Mm. Och då hade jag levt ganska dysfunktionellt. Mm. I relation till människor och med livet och med själv. Ja. Men mm. liksom. ja. oh. och, och där tog det slut? Ja. Där gjorde väl vi, både jag och, och barnens pappa, det som så som, som många gör i det åldern och utifrån den utgångspunkten vi mm. båda hade, att nu, nu ska vi göra familj så som vi tror att mm. det är så här man gör familj. Mm. Och vi ska inte göra som våra föräldrar. Nej, det brukar bli så. Jag mm. känner igen det hos mig själv. Jag ska inte göra som mina föräldrar. Min, det, mm. det ska inte jag göra och inte mina barn ska inte behöva när det blir barn och så vidare. Be lyckades du med det eller? Ja, eh, ja, jag vill säga att det gjorde jag. För vi, vi levde inte det där festande livet och höll inte på med en massa tokerier. Men, men eh, mina barns pappa han dog sen han, innan han... När han... 89 tog han livet av sig. Han gick in i en mm. depression och det... Hon gick under tre år fram och tillbaka. Mm. Och han hade ju en droghistoria i sin bakgrund. Egen alltså? Ja, han hade han... haft flera hasch innan han var 19 år. Mm. Och sen slutade han med droger. Mm. Och, och det där, det där tänker jag att när, när allt lugnade ner så vi hade fått vårat andra barn som föddes, vi fick ett barn 83 och ett barn 86, mm. då då hände någonting. Vi mm. hade våra gräl och vi hade våra bråk kring saker och ting mm. som familjer har. Men han... Någonting i honom som hände som jag tror var kopplat till, till hans mm. och mm. Ja, Han jobbade och han slet och han ville verkligen sin familj. Vi, ja, vi, vi gjorde så gott vi kunde, men mm. han gick in i någonting som mm. var depressionen. Han sökte H hjälp och fick inte riktigt den hjälp han skulle ha behövt. Nej. Då. Nej. Så då tar han sitt liv, och då är du hur gammal då? Ja, 89 ska jag fylla 29 och han 30. Vad mm. hände med dig då? Ja... ja vad hände? Jag, jag bröt ihop. Mm. Och jag kom igen. Och sen var jag, tror jag, deprimerad ett par år där. Något år för mig själv, sen träffade jag en ny man som egentligen tror jag att mera var ett substitut för en, en, ett manligt stöd. Mm. Mm. Men i samband med det där ska vi säga, första året av sorg och mm. ångest och egentligen förvirring skulle jag vilja kalla det. Mm. Lite i chock. Och ta hand om barnen och vara själv i det här. Ja. Och och de var så, ju väldigt små då. Ja, tre och sex. Ja. Mm. Och jag så... Ja, det det året hade gått, då fattade jag att jag, nu måste jag ta hjälp. Så jag, mm. någonstans har jag haft förmågan att göra det. Jag tänker mm. jag redan när jag var liten och sprang och skulle hämta hjälp mm. och inte fick hjälp, mm. så, så sprang jag och hämtade hjälp också och fick hjälp. Mm. Fick, tog alltså professionell hjälp. Mm. Och sen pågick ju det i perioder i mitt vuxna liv där jag påbörjade. Äh, bytte terapeuter för att jag tyckte att de förstod sig inte på mig. Mm. Och, och träffa bra terapeuter och träffa dåliga terapeuter. Mm. Och sen har det fortsatt som personlig utveckling och jag utbildar mig. Och jag, ja, jobbar med människor. jag har jobbat med människor från det jag var liten egentligen. Mm. Och det har bara fortsatt. Mm. Mm. Men um, om man har vuxit upp med en skamproblematik. Ja. Och sen tar ens manlivet av sig. Mm. Skäms man då? Att man inte har klarat om du förstår vad jag menar. Jag menar inte som en anklagelse men alltså blir det, slår det där skam. Ja, slår det till igen? Eller? Jag, jag kan inte säga att jag har känt skam. Däremot så hade jag, har jag nog känt lite skuld ibland. Mm. Som faktiskt kan komma ibland fortfarande bara så här rätt som det är. Pang mm. fast det är över 30 år sedan nu. Så kan jag bara, hade jag kunnat gjort på något sätt, sätt. Grejen i hela det här är också att Ray och barnens pappa, pratade ju med mig om det här mm. och vi försökte klara ut det här själva. Han ville inte mm. att jag skulle ta kontakt med hans familj och det var mm. mycket så här om man är ung och man är ja. mm. och han gick ju hos sin läkare och han var i kontakt med både sin läkare på vårdcentralen och eh, inom psykiatrin och, mm. och jag också. Och. Nej, men alltså. <tryck> <tryck> det v... Han höll, det var ju under tre år som han höll på fram och tillbaka med sig själv. Mm. Vad vill jag? Vad vill jag inte? Mm. Mm. Och, eh, han ringde till mig innan han tog sitt liv och sa att för jag var hos min mamma då. Mm. Då levde hon i en annan relation var ganska lugnt där. Mm. Och, och sa Kom, åk inte hem nu utan du får ringa polisen för nu blir det slut. Mm. Och, så vi hade ju haft dialog runt det här mm. till och från mm. där det inte, jag vet att det handlar inte om mig. Mm. Det handlar om han. Mm. Mm. Så någon skam, skam och så. Men ändå lite skuld för mm. att hur. Hur hade jag kunnat gjort. Liksom? Det handlar inte om någon utpressning. Att du. Om du gör det här så tar jag inte livet Nej. av mig. Utan det var hans. Ja. Mm. Så var det med det. Mm. Mm. Men, men samtidigt. Jag kanske. Kanske lite det här eh, att samhället eller byn ska se, se den här familjen. Det är så synd om mm. Jag, jag ju, kan ju bli den som lägger i en växel till då, och ska mm. bevisa att det inte, jag klarar mig själv. För jag är, det, så är jag också, mm. att jag klar, klarar jag mig själv. Mm. Det finns så gott i det också, men mm. det kan bli på gott och ont. Mm. Jag är lite nyfiken på din biologiska pappa. Ja. Dök kan upp någon gång? Finns han någonstans? Eller? Han, han, när jag var i belgisk tonåring som sagt och flyttade till mormor och morfar så. När jag var 13 år då ringde jag till honom. Jag letade på honom i telefonkatalogen på försdag mm. och ringde upp honom. Mm. Det var ju bara så här. Nu är jag så jävla trött på den här gubben som aldrig har fått sig. Mm. <laughs> mm. När man är 13 mm. år så tänker man det. Mm. Och. Eh, Ja. Han sa hej och jag, vi ska ses. Och så sågs vi. Då fanns det ju två halvsyskon, en syster och en bror, mm. som var yngre än mig. Och vi påbörjade någon slags relation, men det gick inte därför att hans fru var svartsjuk på mig mm. och gick igång i det. Så det var ju bara mm. knas. Och så visade det sig att han var ju alkoholist. Mm. Mm. Och han dog när mitt första barn... Han träffa mitt äldsta barn vid ett tillfälle, sen mm. dog han. Och jag vet att det är ju hans drickande som gör slut på honom. mjurar mm. och, och hjärta lägger ner, bara han dör, bara sätts upp och dör. Mm. Och det har ju min syster och jag pratat om då. Mm. Min bror är, han, han är i ett missbruk idag. Är, är han det? Mm, min halvbror. Mm. Mm. Ja. Så att det egentligen eh, kanske inte det är så märkligt att du slutar med allt som har med droger att göra för du har sett så mycket. Ja, precis. Så, det man brukar säga att antingen blir man alkoholist eller nykterist ja. på något sätt. Men mm. man orkar inte. Jag, jag skulle jättegärna vilja att blivit det nykterist själv. Jag ja. måste ju gå tydligen omvägen om att bli alkoholist själv när jag fattat. Nu är jag ju som pappa. Det här mm. var ju inget bra av allt. Och tack och lov så kom du ur det. Ja, det, det är blev absolut. Nykturist. Det ja, är ju fantastiskt. Ja. Mm. Och jag jobbar ju med att utbilda de som jobbar med, med missbrukare idag. Jaha. Jag utbildar socialpedagoger och handledare både mm. till lärare och elever i utbildningen. Alltså de som kommer att jobba med ja, människor. Som. Ja. Precis. Mm. Hur, vad, vad, vad utbildar man sig till? Alltså, den, det finns alla möjliga mm. sådana och våran mm. heter humanistisk socialpedagog och finns både som distansutbildning och på plats. Vi, vi mm. sam, samarbetspartner är ju eh, två folkhögskolor i mm. Sverige och bo, företaget som utbildar heter Umano. Mm. Och han som driver det idag, han är islänning och han, han startade företaget med sin fru en gång i tiden. Mm. Båda har kom hit och, mm. och han har, har ju som en gedigen grund i hela paketet mm. från Island mm. och hit mm. och, och vara här sedan 80-talet med det. Mm. Då är vi tillbaka vid den där normen då. då nu som då, som vi skulle prata med. om alkoholen. Ja, precis, ja. <laughs> det blev va, en lång omväg. Ja, vad ska vi säga om den där normen då? Ja, alltså normen. Nej, men laddningen mm. kring alkohol. Jag, jag, jag skulle ju vilja att, att, få, att människor börjar prata om alkohol lite till vardags liksom snacka om alkohol mm. och alkoholets vara och inte vara utan att polarisera om att det förbjudas mm. eller inte mm. eller systembolag eller butiker eller mm. det är inte det utan det är mera hur vi, hur vi pratar om alkohol och hur vi mm. hamnar i sådana här försvarspositioner mellan jag, vill inte, jag dricker inte alkohol och mm. jag, jag dricker alkohol. Mm. Och när vi ska prata med varandra mm. då, då hamnar vi i några positioneringar kring vad som är rätt eller fel. Mm. Och det här tycker jag är dumt. Oh. Och det blir en massa hyckleri. Mm. Och jag tycker att det snackas osanning om på, alkohol. Ge något exempel på ett ja, osant. Men att alkohol och så pratar man om alkohol och sen pratar man men jag dricker ju bara alkohol, jag ju, håller ju inte på med några droger. Alltså mm. titta på de som röker på och knarkar och det är ju mm. som, de är ju dåliga och de är ju sjuka och de mm. har, är beroende och bla bla bla. Men jag dricker liksom, ja men alkohol är också en drog. Mm. Och ska vi, ska vi bena upp det och titta på vad alkohol gör med kroppen och verkligen gå in i kroppen så kan det kan ju de som tittar på den här podden kan ju bara höra av sig till Salgrenska eller Karolinska eller läsa på vad vad kan ha för liksom, forskningsrapporter på det här så vet man ju att det, sk det är skadligt för kroppen. Mm. När du dricker och får in alkohol i kroppen mm. så går ju kroppen igång i ett absolut liksom, startar upp intensivvårdsavdelningen I mm. fallat. Mm. för det kommer in gift. Mm. Det ska ju brytas ner och det ska ut ur kroppen, mm. så den sätter ju genast igång med att starta upp i fallat. Mm. det går på tok. Och. Och, och det kan vi väl sluta låtsas om att det inte gör genom att säga att det dricker för att det är så gott till maten mm. och jag dricker bara ett glas vin. Fast nu ska vi bara ta ett glas vin på fredag och vi vet ju att det blir en, inte öppnar väl en flaska och bara ta ett glas vin mm. utan det, det blir ju flaskan ihop mm. med någon. Säg som det är, jag dricker tre glas vin ikväll mm. eller kanske två flaskor. Mm. Var, varför och är det man... så? Varför är det så tror du själv? Jag tror att du har funderat på detta. Ja, alltså. Laddningen... Det här har ju med skam att göra. Mm. Att, att, äh, alkoholisten är ju en dålig människa. Det är ju karaktärsdefekter och det är mm. allt möjligt som man snackar om. Mm. Alkoholisten, och, och har ju, alkoholisten har varit gubben på varkbänken. Och, mm. och, och, fortfarande så, så håller vi på med det där, mm. på något sätt. Vet, ja, varför, varför, varför gör vi det? Alltså det jag, jag menar inte att du ska ha ett uh, svar som är Det har jag inte. Nej, det, det har ju ingen så. Men jag, jag, varannan gång som det är poddinspelning så kommer vi in på det här och, och jag tycker att det är så märkligt att man brukar säga att polis och rättegångsmänniskor vad säger, då, då, det kostar ja, 25 miljarder mm. om året. Och nu kommer Systembolaget med någon uträkning att det kostar 103 miljarder om året. Mm. Alltså, och vi ska och ha mer alkohol. pengar till polisen, vi ska ha mer pengar till rättsväsendet, vi ska ha mer pengar. Ändå kan vi lägga, vad blir det, 80 miljarder mer på mm. alkohol. Fast mm. också alla vet att en stor del av polisens arbete handlar om att ta hand om alkoholskador. Mm. människor. Mm. På olika sätt. Ja, trafiken. Mm. Uh, uh, det är inte bara att att, äh, att, för det här kommer ju ofta stoppa. att ja, men den som dricker, det är de som slår också. Mm. Det är alltid i misshandelssituationer som mm. alkohol. Och det är ju också så. Mm. Men det är inte bara det, utan det är trafik mm. och det är en massa saker där ja. alkohol är inblandat. Men jag, jag vill också prata ur barnens perspektiv mm. för att jag tänker. Vi glömmer bort att alkohol gör något med oss när mm. vi pratar. Den här debatten tycker mm. jag är, är. Kan vi prata om sinnesförändringen? Mm. Kan vi, kan vi börja, skulle vi kunna slacka om det till vardags med varandra? Mm. Och, och någonstans våga gradera oss själva i ja, men, vilken, vilken sinnesförändring vill jag uppnå? Mm. När tycker jag att det är lagom mm. vi kan vi säga det istället? Att, ja, jag vill, nu vill jag dricka för jag vill bli lite lummig på fredag. Gud vad skönt det skulle vara att få bara koppla bort allt med att bli lite avdomnad. Mm. Då tycker jag att vi snackar sanning. Mm. Så skulle jag vilja, mm. men som att vara barn i det mm. och se sin vuxna som plötsligt får en, det vi säger, personlighetsförskjutning. Mm. För att i samband med att jag intar alkohol så vet vi om vi ska titta på in i hjärnan att mm. det dövar, det dämpar någonting, mm. det stänger av, det, mm. det gör oss lite mer icke närvarande. Mm. Det är ju det Först, som är idén. Ja, och jag tänker första glaset kanske vi blir väldigt närvarande för då mm. kommer intensiteten och mm. det är jätteroligt. Men sen när vi har druckit tre glas då har vi upp, nått mm. piken mm. Det vet man också idag. Mm. Det finns det forskning på som mm. säger tre glas, sen går det bara för. Mm. Sen, sen har vi nått den där toppen. Och där borde det ju vara så att normalt så slutar man. Ja. Men det gör inte folk som mm. regel. Grejen är att om man, om jag nu ska tala för mig själv, alltså att ett glas, ja visst, ja. två glas, då händer något. Tre glas, mm. där är det toppen. Ja. Och då vill, man, vill ju jag behålla det. Ja, fast det gör man ju inte. Nej, man gör ju inte det. Det spelar ingen roll nej, hur du bär det åt. Jag tänker att jag har ett fjärde glas, ja. så kommer jag vara kvar i det tredje glaset. Och tar jag ett femte glas, så då är jag kvar i det längre. Men det är inte sant, utan jag Nej. blir ju full. Du blir ju full. Ja. Då börjar du ragla och, mm. och sluttra lite. Mm. Och, och du blir bara mer och mer avtomnad och mm. borta. Fast, fast du fattar inte riktigt Nej. det. Nej. Nej. Och det är det här som vi behöver som... Jag tycker att vi måste börja våga prata om det. Men mm. hur, hur som har vi det här mm. med barn och personlighetsförskjutningen. Det ja. uppstår redan vid ett glas. Så börjar barn fatta att något händer. För att de är så rent rent rena mm. i sin koppling. Mm. Kopplingen är anknytning egentligen mm. och de är närvarande. Mm. De uppfattar det här så klockrent att mm. något händer nu med mamma och pappa mm. och som är skrämmande för att de kan inte... Det blir en förvirring i barna mm. och de kan inte riktigt knyta an till vad är det nu som händer. Mm. Och, och varför når jag inte riktigt fram? Mm, men nu vill inte jag vara den här, nu låter jag som jag är Steffo Törnqvist eller någon på TV4 som säger att jo men snälla ska man inte få ta ett glas vin på fredag. Nu är inte det riktigt, för mig kan man gärna ta bort alkohol men jag kan inte heller säga att människor ska inte dricka alkohol. Nej. Eh, men jag minns ju det när jag hade slutat dricka och ser min då fem åriga dotter. Mm. Och folk runt omkring mig blir lite stimma och lite mm. så. Och jag ser dem och deras barn. Mm. Det är inte så att barnen blir skräckslagna och de blir inte elaka. Nej. Men jag tänker att oj, blev jag så här? Mm. Lite tjatig om Zlatan. Är... Är... så Är... Zlatan så bra egentligen? Mm. Alltså det där konstiga som är ja. och det, det kan hålla på hur, hur länge som helst ja. detta Zlatan-tjat. Ja. Ja. <laughs> men, men, eller hur? Va? Och då tänkte jag, oj, har min dotter stått och tittat ja. på mig när jag har tjatat mm. om slatan eller vem det nu är. Ja, de vad konstig pappa är. är det, tack, ja, utan, är det att hon är, utan att jag blir inte skrämmande, jag blir inte, inte mm. våldsam, jag blir inte elak. Men jag blir ju någon annan. Alltså jag, jag, tycker att alla i Sverige som dricker alkohol och försvarar den mm. stenhård och, och som säger så här att mm. ja, men ska man inte få ta sig någon vin mm. och några öl nu? barn har mm. ju, de litar ju på mig och bla bla bla. Mm. Jag tycker att de ska titta på en film på Youtube som heter Rör inte min sup. Ja. Tycker jag alla ska göra. Mm. Klicka in er på den och mm. så tittar ni på den. Vad händer där? Det är en tjej som, jag tror hon var från Turkiet som gjorde den filmen. Hon mm. intervjuar en massa barn i förskoleålder. Ja, just det. Ja, nu vet jag. Den ja. tycker jag man ska mm. titta på. Mm. Hur, det, det Hur de, det var inte min mamma blir jättekonstig. <laughs> ja. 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 Jag ska, ja, jag kommer nog kanske att dricka vin mm. när jag blir. Säger en annan kille. Ja, säger den andra sitter Men ja. Mm. ja, men ja. Mm. ja. Men, ja. Mm. jag tycker det. Ja, alltså man. Man men, kan ju nästan tycka att nog. Fan, borde man väl kunna avstå alkohol när barn är med? Ja, det tycker Ä jag inte att det är så svårt. Nej, det är inte så svårt. Fast det är ju svårt om man har ett beroende. Ja. Och det är det där som jag tycker att det... När man pratar alkohol så pratar man ofta totalkonsumtionsmodell i Sverige. Mm. Nu är man ju så lycklig, för nu har ju alkoholkonsumtionen gått ner med några procent. Ja, framförallt bland ungdomarna. Ja, och det är jättefint och det är mm. jättebra. Men... Mm. För mig som går på fotboll så handlar det om de 10-15 procenten som har druckit väldigt mycket. Ja. Och om man säger att jag gillar ett lag som heter Hammarby och då är det 25 000 som tittar. Om mm. man säger att 10 procent av dem har en hög promillehalt då är det 2 500. Ja. 2 500 människor som mm. sen ska hem till sina familjer mm. kanske. Och det där, man blir en moralisk töntig människa som säger så. Men jag tycker det är rätt kul med moral. Mm. För till exempel, jag tycker att man ska betala skatt eftersom det går till vägar och skolor och sjukvård. Mm. Det är ju ingen som säger så här, jag är inte sån här moralisk människa som betalar skatt, jag skiter i skatten, men jag vill ha sjukvård och skola. Mm. Då säger man, lägg av. Mm. Men så fort man kommer in på alkohol, mm. då får man inte vara moralisk. Nej. Jag tycker man ska vara moralisk, ja. det är väl inget fel med det. Nej. Eller jag håller med dig. Ja. Mm, jag är helt med dig på det. Mm. Ja. Men jag, och jag tänker, det finns en annan sån här grej också som jag egentligen... Äh, undrar om jag ska berätta det här? Ja, ja det ska Nej, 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 åh, oh, du får inte säga ah oh, på det där sättet. Så, nej, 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 men, men ta inte det. Då kommer alla som lyssnar tänka att vad var det? Ja. Jo, det var så här, Lite, mm. bara väldigt kort. Ja, ja. Det får bli lite eh, långt också. Jag var ute och lyssnade på blues en kväll. Mm. Det här är, ja, ett antal tid tillbaka. Mm. Och eh, träffade en kille där som ville att vi skulle ses mm. sen. Och han, och han var lite nyfiken på mig som inte drack alkohol. Mm. Och vi hade, ja men vi pratade om det så, varför mm. och så. Och så sa men jag ska, ska inte vi ses? Jo, men det kan vi göra. Vi kan mm. ses och fika någon dag. Mm. Ja. Uh, ja, men jag ringer dig, säger jag mm. Mm. Och, och får telefonnumret. Och så ringer jag honom mm. och så tänkte jag det här var kul. Vad spännande att få träffa mm. någon sådär. För jag lever singel nu. Mm. Mm. Uh, nu får alla veta det. Mm. Ja, vill louise se singel. Mm. Och vill fortsätta vara det. Mm. <laughs> ja. Men gärna träffa någon som är trevlig <laughs> sådär och, och fika dricka med. Som inte dricker alkohol. Ja. Mm. Ja. Och, så, och så gick vi och fika. Mm. Och så, det, bland det första han berättade för mig, mm. det var att han skulle, det finns en sak som, var, som jag måste få veta, det var mm. att han skulle aldrig avstå sina whisky och sina öl. Mm. Och då fick vi färdigt och så sa vi tack och hej. Ja visst är det märkligt. Ja. Mm. Jag tycker att man är ganska lurad också. för Jag trodde att jag kunde inte leva utan alkohol. Nej. Hur ska jag kunna leva ett liv mm. utan alkohol? Det är ju meningslöst. Mm. Och så märker jag att det är precis tvärtom. Mm. Jag har en mycket, mycket större glädje i livet. Mm. En glädje som handlar om helt andra saker än den där tre, det där tredje glas vinet där man bara känner oj, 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 oj jag lirar ju faktiskt med E Street Bad med Bruce Springsteen. Mm. Nej det har du inte gjort men nej men jag har lyssnat på många skivor. Ja. Alltså det där som bara är hopplöst på något sätt. Ja. Va? Så det är nu, nu, nu blir det på riktigt. Ja, ja. och jag, jag tänker att jag kan, jag kan så förstå de som är blyga och rädda och mm. inte vågar söka kontakt och som måste ta sig någon hutt innan de mm. går ut för att söka kontakt. Jag har förståelse för det. Mm. Men, men det finns ingenting bättre än att mötas nyktra mm. och, och verkligen kliva in i kontakt. Mm. Att våga göra det och våga vara närvarande med sig själv. Mm. Allt blir bättre. Mm. Alla, alla, alla fina upplevelser blir verkligen på riktigt. Mm. Ja, alltså, jag det, håller med. Ja. Och jag behöver verkligen ingen alkohol. Många frågar mig, men Marie-Louise, har inte du druckit när jag ska ta bilen och åka hem? Mm. Men ska du köra? Du har ju druckit. Nej, jag dricker inte. Men du, har, du måste väl ha druckit som du har hållit igång ikväll? Mm. Nej, mm. jag älskar att hålla igång ja. utan alkohol. Ja. För det är en sån maximal, det är en optimal upplevelse. Mm. Och det behöver inte jag förstärka med något. Nej. Det, det jag går igång på, om jag, om jag klickar på något så mm. är det musik. Mm. Vadå för musik? Ja, men allt möjligt. Allt, allt möjligt. Jag dansar ju, har ju. Nu har jag inte dansat på länge, men jag dansar mm. från bugg och fox och salsa och kizomba mm. och allt möjligt. Vad det bara sista? Kizomba. Vad är det? Ja, det är en slags pardans mm. som eh, sensuell. Eh, om man säger att trots är buggens mm. ja, så är salsa kizomba. Mm. Okej. Okay. Tajt, nära. Mm. Salsan är ju från varandra, mm. buggen är från varandra och foxen är nära. Mm. Mm. Och jag älskar att dra loss till både disco och rock och alltså, musiken. Något bra någon alltså. bra artist? Nej men, nu ställer du sådana frågor och blir till när du frågar. Ja. <laughs> min ja. stora idol är Bruce Springsteen. Men det är ja. ju liksom, det är min... Varför då? Alltså, han, därför att han, är, han sjunger om sånt som är livet och sant på något sätt. Och Eller så det? finns det ett härligt tryck i honom. Har du sett honom live någon gång? Ja. När, när var det? Är det Tre år sedan nu Ja, ja på mm. uh, Friends Arena. Ja. Ja, det, må, det måste jag berätta. Det, det, ja, det är min stora också va? Det finns de som sjunger bättre, det finns de ja, som gör bättre ja. låtar. Ja. Men det finns men det är ingen han. som pratar om drömmar, Nej. Om, om längtan mm. som Bruce Springsteen. Mm. Och då uh, hade jag pratat med min fru och dotter, för jag har aldrig sett Springsteen live. Mm. Eh, ja, vad kul så här i julklapp så kommer jag ju få mm. Springsteen-biljett och mm. så där. Och, och sen till slut så sa min dotter, hon var, det var ju några år sedan det här, så hon var... Nej men, nej men förlåt, jag bara skojade. Det var ju som liksom en så här jargong och pappa är ironisk och förlåt och så där. Och så var det julgran och julklappsutdelning och sådär. Och så var allting klart och dottern får en hel hög och jag och frun en liten, liten hög. Och så var det klart och så säger min fru, vad är det här? Har du, det här är ju en som är kvar, va? Jaha, jag missade det. Så fick jag så öppna det. och så var det en springstimulett. Mm. Och du vet, jag är ju en sån där person som lever på att prata va. Mm. Jag, jag får min inkomst från att ha föreläsningar mm. och, och sådär. Men då blev vi alldeles tyst. Mm. Och när jag såg det jag har sagt det här förut i podden, men allt som är fint kan upprepas, då grät jag en vecka efteråt. Mm. Mm. Jag visste inte varför. Min fru sa till mig, är det någon grej här nu? vi du tillbaka till tonåren? Nej, jag vet inte. Men det var så stort, det var så mm. fint, det var så fantastiskt, det mm. var så mycket kärlek ja, det... i, den, i detta. Och han berör verkligen. Ja. Han berör, ja, går in i hjärtat. Ja. Mm. Och om man läser hans, han har ju mått psykiskt mm. väldigt dåligt i mm. sitt liv. Läs gärna hans memoarer som mm. han har skrivit själv. Mm. Och där sa han, han har ju en besatthet av att kunna lira mm. som, liksom, hooker på, John Lee hooker på mm. en skiva. Han är, mm. Alltså han är, han är besatt, men mm. utan droger. Mm. Och det är någonting fascinerande mm. över det faktiskt. Mm. Måste jag säga. Mm. Det, nu, äh, eftersom jag sa det här tar vi senare. Vad hette den där som du uh, in, utbildade till? Det var ett engelskt namn. Bioenergetic Bodywork Therapy. Det är ja. alltså en kroppsterapeutisk ja. var, var modell. Går det på? Ja, den är psykodynamiskt grundad. Och mm. man jobbar med, med uh, kroppen mm. i... Jag vill inte säga. Olika kroppspositioner. Ja. För att... Uh, egentligen stretcha ut och komma loss mm. ur all vår body armor eller kroppspansar som mm. vi bygger på när vi mm. förhåller oss i livet. Jag tänker mm. vuxna barn som vi, vi går mm. i och bara håller i en massa mm. känslor vi aldrig har liksom, tagit tur med. Och mm. i det så ligger det ju inpackat mm. alla händelser. Alltifrån, ja, där är PTSD och trauma. Och, mm. och då jobbar man med olika positioner för att, för att releasea kroppen ifrån det. Mm. Och sen jobbar man med, med psykodrama för att, för att få mötet och mm. få se det som har hänt och sätta ord på det som har hänt och hjälper varandra mm. igenom det mm. när man jobbar i grupp tillsammans med sin terapeut. Mm. Ja. Det fanns en fantastisk dokumentär journal, som heter The Work. Ja, det kan man kalla för, bara, det är samma sak. Ja, mm. nu ska vi förklara lite grann. Det var alltså människor, jag tror var San Quentin fängelse. eller Folsom-Prison. Ja. Människor som har suttit länge mm. men som har utbildat sig och yeah. så ska de ha det här the work. Mm. Och då har man alltså fångar och Tarkatik. människor som kommer utifrån. Mm. Och tillsammans så har de väldigt fysiskt. Yeah. Det är en kille han är väldigt... Han vågar liksom inte Nej. ta plats. Mm. Och, då, och de här är ju rätt ja. bitiga om man säger mm. så med alla tatueringar mm. överallt. Va? Du ska ta dig förbi oss. Ja. Och han liksom gör ingenting. Nej. Och de börjar putta ja. på honom. Till slut tar han sig ja. igenom. Han är så arg va. Ja. Och så kramar de honom. De mm. Och ah, det, oh, det är så rörande. Men vi håller på med Fantastiskt. Med samma sak. Ah. Och vi har också, vi går så långt så vi har mittsar och, och batonger. Och vi, mm. ibland behöver vi slå hjärnan i vår gamla historia för att få mm. det ur oss. Och mm. göra upp med den och säga det vi behöver säga. Mm. Någon lånar ut så jag håller i och vi hjälps åt alla att mm -hmm. få, få. Jag jobbar faktiskt förra helgen med det. Jag hade en grupp som mm -hmm. vi. Jag har en grupp som går ett år nu. Mm. Det låter fantastiskt, för jag tycker den där, jag blir otroligt berörd ja, av den. Och det är berörande. Mm. Det är väldigt, det är dynamiskt och det är intensivt och det är mm. mycket kärlek och det är mycket av varandra mm. och sen integrering innan man åker hem. Mm. Mm. Och det har hjälpt mig jättemycket. Och vad, sä, säg det långsamt en gång till så de som lyssnar. Vad heter det? Bioenergetic Bodywork therapy. Och den är av någon person som har tagit fram? Alltså den som har tagit hit det mm. till Sverige, han mm. heter Carlos Chan, han är död nu, han mm. dog två år sedan. Jag, okay. jag, han var min mentor och okay. min som jag både gick i terapi och gick ett tränerår för. Mm. Men det är ju Alexander Lohen som har, har utvecklat det här. Mm. Han hade någon koppling till Freud och till Wilhelm Reich och okay. de här gubbarna. Och han och hans fru skapar den här modellen. Hon var nog mm. kvinna. Nu har vi pratat i tio minuter. Faktiskt. Har vi? Ja, tio minuter tio... känns som i en timme. Ja, nej, jag försöker skoja. Jag, vet inte. jag har underhållningstvåg. <laughs> det är nog närmare en timme nu. Så jag tänkte att vi ska avsluta. Ah, och ja. om du fick säga någonting så här, det här ska jag säga eh, på den här podden då. Vad skulle det vara? Sluta hyckla om alkoholen. Våga prata ur skägget om varför du dricker. Det vill jag säga. Mm. Och, och, och så tänker jag så här, vi ska sluta med det här fördömandet. Vi ska börja mm. prata om varandra istället för mm. att positionera oss och polarisera oss. Stort tack Marie-Louise mm. för att du ville vara med. Tack Benny för att jag fick komma. <laughs>